12.35. Ser ni figuren där? Eh, figuren visar grafen till funktionen y är lika med f, f av x. Bestäm med hjälp av grafen f av 4. Det betyder att ni har x som är 4. Så om man tittar på x som är 4 så går ni upp där. Där R4. Så går ni upp där. Så ser ni, det var lite krokig. Så ser ni att det här är aningen oh, 2,5 om man ser så. Så kan man skriva här. Det är lika med 2,5. Jag skriver B här då så att ni ser på riktigt. F3 minus F4 F4 Så F3 det betyder x är 3 så ser ni att där punkten där. Och x är ä, i måste vara 4. Så har vi f av 3 är 4. Sen av f av 4 är 2,5. Här. F av 4 är 2,5. Så har vi minus 2,5 så har vi 1,5 och sen C. Lösningen till ekonomin f av, f av x är lika med 4 så vi behöver x. Det betyder att vår y är 4. Så om jag ska kanske titta här. Ser här. Här vi att 4 här, om, vi, om jag kan bara göra så. Det finns två punkter. Där punkten. Där. Och den där punkten. Så här. För att bara betägna skillnaden: X sub 1 är lika med. 1. Och X sub 2 är lika med. 3. Så ser vi där punkten. X där är 1. Och där punkten. X där är 3. Så går vi till D. Lösningen till ekvationen f av x är lika med noll. Alltså f av x är lika med noll. Så so har vi x är noll. Så har vi den här punkten. Nej, förlåt. f av x är lika med noll. Så so har vi den här punkten. Den här punkten. f av x är lika med noll. Alltså y e är lika med noll. Och den här punkten. Så. So X på den där första punkten kallar det X 1 är lika med negativ 1 och X är 2 igen då Jag är lika med 5. Vi kommer att prata om det här ett typ av uh, funktionen i kapitel 2. Den heter undergradsfunktion. Då hade man två rötter. Eh, I det då, det kallas vi rötter. Eh, eller en, en rot eller utan rot. Det kommer vi att prata om det sen lite grann.